Hej och välkomna. Vi ska jobba med tal i kvadrat. Jag har ritat upp här en snygg kvadrat. Vi ser att vi har sidan 4 på båda. Och arean av den här är ju då 16. Och det kan vi ju se att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 stycken rutor. Så att arean på hela den här är 16 och sidan är 4. Och då vet ju vi att om vi ska räkna ut arean så är ju det ena sidan gånger andra sidan lika med 16. Så att sida gånger sida är 16. Och därav pratar vi om att tal i kvadrat. Och det vi nu ska titta på det är ju att när vi skriver det på potensform. För 4 gånger 4 är ju 2 4 upp gånger varandra så jag kan skriva som 4 upphöjt till 2. Och det är lika med 16. Så att talet i kvadrat. Så vi kan säga 4 i kvadrat. Det är ett sätt att uttala det här. Men även 4 upphöjt till 2. Samma sak. Eller kvadraten av 4. Så det här är då tre olika sätt att beskriva precis det som jag har skrivit här, att 4 upphöjt till 2 är lika med 16. Och då kan man säga så att kvadraten av 4 är 16. Så det är alltså en koppling till det geometriska. Vi kan ta och titta på något räkneexempel. Så att om vi tar kvadraten av 3, 3 upphöjt till 2, 3 kvadraten av 3, så är det 3 gånger 3, alltså 9. Man skulle kunna tänka sig något större tal, vi kan ta 13 i kvadrat, så är det 169. Så att det vi tänker oss upphöjt till 2 eller kvadrat, samma sak, så är det bara att ta de här två treorna gånger varandra, de här två 13 gånger varandra. Man kan se ett annat intressant mönster, om vi tar 2 upphöjt till 2 så är det 4. Om jag tar 20 upphöjt till 2. Och så tänker jag, men vad kan det vara då? 20 gånger 20. Jo, det är 400. Så den här fyran hänger med. Och så ser vi nollor. Två stycken dyker upp där upphöjt till 2. Om jag tänker mig, ja men vad är det? 200 upphöjt till 2 då? Ja, vi kommer ha 4. Och så tänker vi 2 nollor. Upphöjt till 2, då blir det 4 nollor på den. Ja, men vad händer om jag tar 0,2 upphöjt till 2 då? Ja, en 4 kommer att dyka upp, men nu kommer det vara nollor framför istället. Så den här kommer att bli 0,02. En nolla upphöjt till 2. Eller om jag tar 0,02 upphöjt till 2. En 2 upphöjt till 2, vi kommer att ha 4 nollor. Och sen en 4 ska stå, inte en 2 där, förlåt. Så att när jag jobbar då med i kvadrat så tar det gånger sig själv på kvadraten där. Har jag lite nollor då kan jag börja på att tänka ha två nollor i slut, eller en noll i slutet upphöjt till 2 blir 2 nollor i slutet. 2 nollor upphöjt till 2 blir 4 på slutet. 0, 2 nollor i början. Jag tänker mig att vi nöjer så. Kom ihåg då att vi har åtminstone tre olika sätt att beskriva just det här. 4 upphöjt till 2 eller 4 i kvadrat eller kvadraten av 4. Tack för den här gången.